Jag heter Edvard Blom. I den här serien får ni följa med mig till kända och mindre kända platser i staden som jag älskar, Stockholm. I det här avsnittet berättar vi om bryggeriernas historia i Stockholm. Om hur två personer lyckades ersätta det fadda gamla svenskölet med högkvalitativt skummande bayerskt öl. Och på köpet industrialisera en hel bransch. Rulla igång grammofonen. En pilsner, tack. Ja, så här gott öl fick man aldrig dricka före år 1843 i Sverige. Då hade man det så kallade svenskölet som var ett mörkt, aningen röktonat, ale-liknande öl. Det låter ju gott, men vi hade väldigt dålig humle i Sverige, Vingåkerhumle. Så det var en ganska halvdan redan från början och sen surnade den. Så det allra mesta öl du fick om du inte gick till bryggeriet och köpte alldeles ny, den hade en lätt ton av ättika i sig. Det här är Fredrik Rosenqvist av Åkershult. Han skulle för all framtid förändra svenskt öl. Fredrik Rosenqvist av Åkershult var militäradel, själv löjtnant och alla i hans släkt hade varit officerare. Men plötsligt har han avsked av det militära, åker utomlands till Tyskland och kommer tillbaks med en av Bayerns bästa bryggmästare, Franz Adam Beschmann. Och bestämmer sig för att med hjälp av honom bygga ett bryggeri och slå sig på bryggaryrket. Och det här är helt ofattbart under den här tiden. Ingen adelsman ville ägna sig åt borgerliga hantverksyrken under den här tiden. Det gjorde man bara inte. Det var täta skott mellan borgerlighet och adel. Men det stoppade inte Rosenqvist. Han köper ett gammalt bryggeri och Beschmann bygger om det fullständigt för tillverkning av den moderna, underjästa bayerska ölen. Ett öl av helt annan klass än det som dittills bryggts i Sverige. Men det var ju inte fullt så lätt, för i Sverige var det ännu ingen näringsfrihet utan man var tvungen att tillhöra bryggeriämbetet, alltså skråt, för att få driva ett bryggeri. Skråsystemet var en historisk rest från medeltiden och innebar bland annat att antalet bryggare i staden var så begränsat att samtliga skulle kunna försörja sig, även om de bryggde dåligt öl. Enda sättet att komma in i skråt var att man hade jobbat som lärling, blivit gesäll i många, många, många år, kämpat och var så vän med alla bryggerierna att när ett bryggeri någon bryggare dog så det blev en plats ledig. Man då valdes till att bli den som fick ta över och bli mästare. Men medeltida regler var inget som Rosenqvist tänkte låta sig stoppas av. Trots regleringarna låter han Beschmann sätta igång med tillverkningen av den nya härliga ölen. Bryggeriämbetet kämpar naturligtvis emot, det blev en stor rättsprocess. Men Rosenqvist har ett S i skjortärmen. Han hade hittat en bortglömd paragraf från 1700-talet. När freden slutits efter stora nordiska kriget 1721 hade Stockholm överbefolkats av Karl XII:s hemvändande karoliner. Och då fanns det ju massa officerare som var helt förstörda av krig och fångenskap och man visste inte hur de skulle försörjas. Och då hade kungen stiftat en speciell paragraf att de hade rätt att anta vilket borgerligt yrke de ville i huvudstaden, alltså i Stockholm. Rosenqvist fick sitt tillstånd och rättens herrar brydde sig inte ens om att använda paragrafen. De tyckte han hade smulat sönder bryggarämbetets försvar fullständigt. Och nu kunde man alltså börja göra härlig tysk öl. Och det skulle bara dröja några år så skulle fler och fler bryggerier börja ställa om till den här nya metoden. Men att föra ut en helt ny och dyrare produkt på marknaden kräver mer än att bara brygga ett högklassigt öl. Och lyckligtvis var Rosenqvist och Beschmann dessutom mästare på marknadsföring. De skaffade bryggerivagnar, drivna av bryggarhästar,
och som åkte runt och sålde öl in i centrala delarna av Stockholm från bryggeriet. Och för att kunna ha små mängder så började de med buteljer som inte var vanligt tidigare. Man kunde köpa flaskan och få pant på den, det var de först med i landet. Man startade gemytliga bayerska bierstuben runt om i staden. Man fick tidningarna att sälja ölen på deras kontor. Och det här var för att man även var först med att annonsera för massa pengar i dagspressen, göra reklam för ölen. Man fick självaste drottningen, Josefina, att sluta dricka importerad tysk öl och istället dricka deras drycker. Och man startade Sveriges första tivoli i bryggeriets trädgård. Och där fullständigt flödade den bayerska ölen och glädjen var fullständig. Och de fick till och med medicinalstyrelsen, kungliga medicinalstyrelsen, att intyga att deras öl och porter var bättre och mindre berusande än andra öl. Och att de var bättre, det stämde ju bra. Men att de skulle vara mindre berusande, det var ju verkligen en total lögn. Deras öl var ingenting man skulle sitta och bara slanka i, så det skulle ha med fest och glädje och karneval och tivoli och blåsmusik att göra, så att man blev glad av tyska bryggeriets öl. Med åren skulle dock Bergman och Rosenqvist komma att bli osams. Rosenqvist engagerade då en ny bryggare från Bayern och Bergman startade istället sitt eget bayerska bryggeri i Stockholm, där han i sin tur lärde upp många unga svenskar i yrket. Helt klart hade i alla fall Rosenqvist och Bergman tillsammans revolutionerat den svenska bryggerinäringen. Jag är faktiskt släkt med Bergman. Han är min farmors morfars morbror. Så varje år beger jag mig till katolska kyrkogården för att hedra min förfader med att tända ett ljus vid hans grav. 1840 i Sverige, då såg ett bryggeri ut i princip på samma sätt som gjort under medeltiden. Det hade blivit lite större, men det var ett totalt hantverksjobb. Man hade oftast bara ett par, tre anställda. Som allra största bryggerierna var 12 anställda. Ett halvt sekel senare hade bryggerierna blivit rena industrikomplex. Ångbryggerier med tusentals anställda i gigantiska tegelpalats. Nürnbergbryggeriet, Hamburgerbryggeriet och Münchenbryggeriet är byggnader som fortfarande står kvar som monument. Över den tid när bryggerinäringen under bara ett halvsekel gick från medeltid till modern industri. Hej, en Black Velvet tack. Black Velvet. Blanda en del porter eller stout med en del äkta champagne och låt det väl smaka. En ohelig allians skulle många säga, men jag säger den bästa av två världar. Det är rustiken, gemytet från den irländska pubben blandat med de franska salongerna och kristallkronornas glam och operett Haftenheit. Det är fantastiskt. Det är ingenting annat än fantastiskt. Ain't got no place to stay, but any old place will be okay. It's been a long.